kan vara killa, alltså jag tror de där killa. Det var två AKs mot varandra. Ja, kanske. Fuck, han skjuter power nu. Är det du, Erika? Åh, jag lägger ur! Bra, drar! Jag behöver hjälp. Backa för det, backa! Ja, jag behöver hjälp, jag kan inte. Jag får H, nej. Ni har han, ni har han! Rikt framför, skjut han, skjut han! Snälla ta han. Vänta, vänta. Snälla ta han. Din vänster, ja! Jag tror jag fick en. Jag tror jag fick en. Fick han? En till, en till! Jag nejde där Kevin, jag nejde där. Pusha inte, pusha inte. Jag måste heala alltså. Jag går ner igen Kevin. Jag healar, jag healar. Är ni i det lilla rummet eller? Nej, ja. Trappen, trappen, trappen. Trappen. Jag sa trappen. Jag ser mest här boys, ni själva.